Köpt 6 påsar kokossocker som en galning för att jag har hört att det var restat flera butiker. Så nu passar jag på. Så mycket som jag bakar så 6 påsar kokossocker räcker inte jättelänge ändå. Även om det ser väldigt mycket ut när jag betalar. Idag är jag hemma hos mamma. Vi ska äta lite lunch ihop och bara typ prata och lite sådär. Och så tänkte jag att jag kunde faktiskt spela in veckans YouTube här. För vi behöver fika efter lunchen känner jag. I veckan har jag filmat en reel på glutenfria kolasnittar som är sötade med dadelsirap och kokossocker. Och de blev så galet goda. Och typ, alltså väldigt lika originalet i smak tycker jag. Inte lika söta, men generellt gillar jag inte klassiska bakverk för att de är så söta. Så det vi har sötat de istället då, jag och mamma, är ju med mig och filmar reels, är dadelsirap. Och det har jag velat prova länge att baka med, men inte gjort förrän nu då. Och den innehåller 100% dadlar och bara antagligen mixad på något sätt så att det blir som en sirap. Precis som man gör dadelkola, tänker jag. Och sen kokossocker då. Som jag köpte så många paket av i affären. Och sen i övrigt så är det bakpulver och smör som originalet. Och sen så, för att göra dem glutenfria så bakar jag dem med havremjöl. Och har vaniljpulver istället för vanillinsocker, alltså vaniljsocker. Som inte är riktigt vanilj. Om man inte köper den ekologiska. Men jag kör vaniljpulver. Nu ska jag visa hur man gör dem här. Det är väldigt enkelt, men... Okej, så mamma är och tvättar sin bil, så under tiden så bakar jag för henne. Jag ska börja med att väga upp smöret. Och jag tycker det är käckt att ta bunken och sätta på en våg. Och sen bara väga upp alla ingredienserna. Då slipper man hålla på med massa mått. Så först och främst vill vi ha 100 gram mjukt smör. Och det här är ganska kallt. Så bästa knepet då är att vi ska bara hitta en... Osthyvel. Jag har ju bott i det här köket när jag var liten. Så jag vet typ vart allting är. Men jag märker att jag också har börjat glömma. Eller om som mamma kanske har börjat lägga det på andra ställen. Det hade inte varit helt orimligt heller. Ser ni hur smidigt det här går? Alltså, det är verkligen mitt tips för att göra smör mjukt snabbt. Så. Sen vill vi ha 1 deciliter kokossocker och det väger 70 gram. Och till sist så tar vi då 2 matskedar dadelsirap. Och det här vill vi vispa nu tills det är mjukt och fluffigt, eller ljust och fluffigt kanske man ska säga. Något sånt här blir bra. Och nu då ska vi med 2 deciliter havremjöl. Det väger 110 gram. Och sen tar vi 1 tesked bakpulver. Och 1/2 tesked vaniljpulver. Och det här rör vi ihop nu för hand. Först så ser degen väldigt torr ut och sen så blir den liksom mer kletig. Och för er som inte vet så jobbar jag som matstylist. Och en kollega till mig, hon hade bakat en variant på glutenfria kolasnittar och var inte så nöjd med resultatet. Så det här är faktiskt en liten sån här request från henne. Att jag skulle prova att göra en variant och se om jag kunde få till en bra... ett bra recept. Jag hoppas att hon kommer tycka det. För att det här tänkte jag att jag skulle skicka till henne sen. Och hoppas att hon tycker att min variant på receptet är bättre. Den här slickepotten, den liksom bara böjer sig när man jobbar med den. Jag tror jag tar en annan. Så, nu har vi fått ihop allting till en jämn deg eller smet.
Och den här är ganska fast nu, men jag kommer ändå faktiskt att rulla in den i plastfolie och kyla den i 20 minuter. Så blir den ännu lättare att jobba med sen när man ska forma det till stänger, eller vad man ska säga. Den här åker alltså in i kylen nu i 20 minuter. Och sen ska vi baka ut den till kakor. Okej, så 20 minuter har gått. Och den här har liksom blivit lite mer fast. Så jag delar helt enkelt den i två. Och så rullar jag ut varje del. Ungefär 40 cm lång. Sånt. Och så på en plåt. Samma med nästa. Så. Ta en gaffel och bara platta till dem lite grann. Och efter ett tag när liksom gaffeln blir så här kladdig så kommer den också fastna ännu mer på kakorna. Så efter första raddan så gör jag rent den här och sen så gör jag på nästa. Och nu då en till grej som jag adderat till receptet som inte originalet har, men som gör hela grejen. Det är att jag sprinklar lite flingsalt på kakorna så blir det lite saltkolasmak. Och de här, just de här miniflingorna, är så himla bra för att de är verkligen minisar så att de, man behöver inte hålla på och krossa dem så mycket med handen utan man kan bara strö rätt på. Så, nu ska de in i ugnen typ 12-14 minuter och sen är de klara. Jag hade inne dem här i 14 minuter, så nu har de grillat klart. Och nu måste de få vila 5 minuter ungefär på plåten. Och sen så ska vi skära upp dem innan de har kallnat helt i snittar. Nu måste de här få kallna helt och hållet för att de är fortfarande rätt mjuka. Men sen är de redo att ätas med en kopp kaffe. Det kan jag säga att vi ser fram emot. Tack så mycket för att ni har kollat på dagens video. Jag länkar såklart receptet här nedan. Och om ni tyckte om den här så får ni hemskt gärna gilla den. Ni får gärna prenumerera också. Och också kommentera vad ni vill att jag ska baka i kommande videos. Tack för mig. Hej hej.